Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting sjukt roligt. Vi ska nämligen prata om det helt nya märket Sunny Stories, som är det nya brun utan solmärket som bland annat kommer att finnas hos Kicks och Åhléns. Det är alltså skaparna från samma märken som till exempel Beauty Act, Flair, Skin Treat, Budgie och Monsoon, om jag inte tänker det fel. Alltså om jag inte missar någon. Och det ska bli så kul. De har släppt, eller kommer släppa, väldigt oklart. Jag tror att det är, när jag spelar in det här så är det ungefär en vecka kvar till lansering. Och jag fick då de här i pressprov innan för att kunna testa och recensera åt er. Och jag är så taggad. Jag vill inte att ni ska missuppfatta det här som ett sponsrat inlägg. Jag brukar inte göra några disclaimers, men jag vill verkligen säga det att jag har inte fått betalt för att göra de här, men jag har fått dem tidigt och jag är sjukt taggad på att göra den här videon. Och jag har ju verkligen börjat älska brun utan sol, och det har verkligen märkt att ni har älskat att jag pratar om det. Jag har gjort lite på Instagram, jag har gjort lite här på YouTube, bland annat med Kajas nya brun utan sol. Och jag tänkte att vi idag skulle gå igenom sortimentet, testa några av produkterna. Den här videon kommer sträckas ju ungefär, jag vet inte, några dagar till veckan till lanseringen. Och jag kommer helt enkelt att testa lite av grejerna idag, och sen kommer jag också fylla på och testa lite mer fram till att de här grejerna släpps. Så att jag hoppas att den här videon kommer i rimlig tid åt det. Så jag sitter här lite halvnaken i min Skims BH och är redo. Men låt oss först prata lite om vad det här märket är. Jag har tyvärr inga exakta prisuppgifter, men jag kommer länka allting här under videon så att ni kan kika på det. Men jag gissar att de här priserna kommer vara ganska rimliga, eftersom alla andra märken som Flair, Budgie och så är ganska så här midrange. Inte det billigaste, men inte heller dyrt liksom. Så låt oss prata om det. De har verkligen sett alla typer av brun utan solprodukter som man kan tänka sig. Först och främst har de släppt en Overnight Body Mousse. Den här kommer i tre färger. Det är Light Tan, Medium Tan och Dark Tan. Och det här är alltså en Overnight Mousse. Och den här, jag la ut en liten, vad ska man säga, omröstning på min Instagram vad ni ville se allra mest, och den här var lätt högst. Så den här ska vi testa redan idag. Och det här är alltså en long lasting och healthy luminous tan. Och den kommer i tre färger. Jag tror att jag ska köra medium faktiskt, men light kanske blir bra för att jag är ju väldigt ljus. Men jag gillar ändå att det blir ganska mycket brun utan sol. Och den här ska då sitta på över natten liksom. Och jag, alltså jag har inte läst så mycket om de här, och det finns inte hur mycket information som helst eftersom jag, de inte har släppts när jag började testa de här. Men det är alltså en overnight, och det står ingenting mer än att det är overnight, hur många timmar den här ska vara på. Sen har de släppt en instant body, eller self tan instant body mousse. Och den här är för medium och dark, så att det är samma då. Och den här är en this tinted body mousse is powered with an intense tanning complex that instantly develops into a long lasting och healthy luminous tan. Så jag gissar att den här har color guard, och för er som inte vet vad color guard är, så är alltså color guard när den har färg direkt när man applicerar. Och jag tror att de här är lite lik Kajas variant, alltså att det inte är en färg först utan den utvecklar färgen över natten. Och jag föredrar det, måste jag ändå säga. Så där har de också en färgad variant. Jag kan inte svara på om den kommer fler färger, det var den här jag fick. Sedan har de också släppt två stycken self tan overnight body lotions. Och det här är då deras gradual tan, och den typen av gradual tan, alltså gradvis bränna, som många är bekanta med. Det är alltså en body lotion som ska vara väldigt, väldigt återfuktande, och över flera dagar, alltså flera applikationer, så får man mer och mer färg. Och den här har jag tänkt att vi ska testa i den här videon, men jag kommer liksom att börja applicera den här, säg 3-4 dagar in, jag vet inte, jag har ingen aning, det beror på hur tannen är liksom. Att det kommer jag göra liksom för att fixa till brännaren eller hålla den vid liv längre. Jag älskar den här typen utav gradual tanner, jag tycker att det är shit trevligt. Så jag kommer alltså köra medium dark tan, nej, jag kommer att köra light och medium på den. Men vi pratar om den lite senare i videon, oj oj. Sen har de också släppt en self tan illuminating body lotion. Och den här tänker jag att jag testar lite kanske också i veckan. Det här är alltså a shimmering body tanning lotion. Och den här ska både ge skimmer eller liksom någon typ av lyster vid direkt applikation, men också hjälpa till med bränna. Så jag gissar att den här kommer vara jättefin och luminous typ på benen och sånt, eller armarna och sådär i sommar.
Very excited. Och då tänker ni, nu måste det börja ta slut. Men nej, we are nowhere finished. De har också en self-tan Hydra body toner. Och det här står, a lightweight body toner that quickly absorb into the skin. Och jag antar att det här är lite som en mist, alltså de klassiska mistarna som finns till ansiktet, men i en sån här flaska liksom. Eller så är den väldigt, väldigt lätt body lotion, alltså förstår ni, mer i en lotionform. Och ja, alltså det är också gradual tan liksom som byggs upp över tid. Sedan har de ansiktsgrejerna. Först har de en Hydra Face Mist. Och det här är alltså någonting som man kan sprida ansiktet för att jobba på brännan i ansiktet då. Jag älskar den här typen av produkter. Jag vet att Saint Tropez har två varianter, både den med vattenbron och den utan, som jag älskar. Jag tycker den är skitbra och jag hoppas att den här är lika bra som den är. Sedan, den som ni röstade, alltså vi snackar hundratals utav er, var så här: du måste testa den för vi har typ inte testat någonting som den. Det här är self-tan tinted day cream. Så det här är alltså en färgad dagkräm kan man väl säga. Som ska ge både färg direkt tror jag och över tid. Och den här tänker jag ha i ansiktet idag även om det är kvällstid. Och I am very excited. Vad jag har förstått för övrigt så är alla de här produkterna veganska. De är definitivt cruelty free för er som värderar det. Jag tror som sagt att det är den här som vi ska fokusera på ansiktet. Men de har två stycken ansiktsprodukter till. Och nu tar jag upp flaskorna, jag skiter i kartongerna, ni såg hur de ser ut. Det är self-tan Hydra Face Drops. Och sedan är det self-tan Glow Face Drops. Och jag vet inte riktigt vad skillnaden är på de här. Förutom att jag gissar då att Hydra ger mer av en återfuktande tan och glow face drops fokuserar mer på glowet. Men jag vet inte helt säkert och jag kommer nog inte hinna testa alla dessa ansiktsprodukter i den här videon. Men vi får se vilka jag väljer och så. Jag kommer lägga ut en poll igen på min Instagram. Tyvärr har den redan skett när ni ser det här eftersom jag försöker wrapa upp så mycket jag kan i en video. Men jag kommer i alla fall att fråga er vad ni vill att jag ska göra senare i veckan liksom, beroende på hur alla de här grejerna är på min hud. Och sen har de en hel hög verktyg. Den här har jag redan börjat att testa. Det här är Sunny Stories deras exfoliating mitt. Det är alltså en sån här exfolierande tunn så, som man kan exfoliera huden med. Och den här exfolierade jag bort all min gamla brunutansol med. Och den här var helt fantastisk. Det här tycker jag verkligen är ett verktyg som ni ska köpa om ni beställer någonting ifrån märket. Och som sagt, jag länkar alla grejer här nedanför om ni sugar på något. Sen har de några stycken olika mitts. De har en stor, eller två stycken stora. Och den här heter Dual Velvet Body Mist. Mitt. Och den här heter Velvet Body Mitt. Och jag tror att de här är likadana, bara det att den här är dual sided. Den andra är bara på ena sidan liksom. Sen har de också en liten, och det här är precis Premium Velvet Face Mitt. Och den här lilla för ansiktet, så den tänkte jag applicera dagkrämen med. Och sist men absolut inte minst så är det deras Kabuki Blending Brush. Och jag gillar verkligen en Kabuki för ansiktet. Och jag tror att jag kommer definitivt hinna testa alla verktyg i den här videon, eller jag hoppas i alla fall att det är målet. Jag tänker att jag kommer spara en av de här mittarna till när jag gör gradual tannen senare i testet liksom. Alla de här verktygen är ju givetvis återanvändningsbara. Jag kan inte svara på om de går i maskin. Men det står liksom, remember to wash your tool after applying to maintain your mitt. Lätt. Dry and store in the reusable patch to keep your mitt in best condition. Och det står ingenting om tvättmaskinen, men det kanske står sen på hemsidan eller så. Under det här testet så kommer jag nog bara kanske skölja av dem typ i min, det brukar jag göra efter att jag har lagt på brunutansol, skölja av dem med varmt vatten i under kranen helt enkelt tills de slutar komma ut någon färg eller så. Och det är de grejerna som är det här. Och det här är ju som sagt ett ganska svårt test att göra. Om det är några produkter som jag inte rör överhuvudtaget så kommer jag 100% att göra reels slash TikToks med dem. Så att ni ändå får se dem. Men som ni förstår så kan jag inte göra massor av videor på YouTube med samma grej. Men jag hoppas ändå att ni taggar det. Jag har ingen bus på mig just nu. Jag har några små fläckar. Mest på den här handen. Varför vet jag inte. Men ni ser ju hur jag ser ut nu.
Och jag hoppas att ni är taggade, för det är jag. Gud, skrubba mig, så det hände ingenting när jag skrubbade igen. Jag har inte skrubbat mig idag. Jag låg i badet igår kväll, alltså för 24 timmar sedan, för det är kväll när jag spelar in det här. Och då gjorde jag en ordentlig soak, skrubbade hela kroppen från topp till tå, inklusive ansiktet med en härlig mask och så. Och sen så har jag både igår kväll, då bara smetade in massor av fukt. Och sen gjorde jag det också tidigare idag, ganska många timmar sedan nu, typ på hela kroppen med lite tunnare lotion som jag vet verkligen har sjunkit in. Så det är vad vi har att jobba med. Jag vill också poängtera, jag är inget brun utan solproffs, men jag uppskattar brun utan sol, och jag tror att det är många av oss som uppskattar brun utan sol utan att vara värsta brun utan solproffset. Så det får definitivt vara som det är. Jag är också själv hemma idag, så vi får se hur ryggen blir. Men jag har tagit fram min slev som jag brukar stoppa på en mitt på och köra på ryggen, så blir det säkert alldeles utmärkt. Men låt oss nu då se. Jag är som sagt i ursprungsläget nu väldigt väldigt ljus, och jag ser fram emot att se hur det här kommer bli. Jag tänker göra det lite enklare för mig den här gången. För det första så har jag på mig handskar i plast, för att jag har en tendens, jag är så torr om mina händer och de blir alltid fula. Så mitt tips som jag har tagit emot både från er och andra är att jag helt enkelt skiter helt i händerna. Jag kommer ha en mitt över de här liksom. Och sen i slutet så kommer jag faktiskt använda den här face misten och mista hela händerna och låta dem torka liksom. Det är min plan. Men jag tänkte att vi skulle börja med ansiktet. Och jag har haft lite debatteringar med, men ni ville verkligen se den här, och det här är alltså då Tinted Day Cream. Och den här tror jag som sagt har lite färg i sig direkt, vilket jag tror är jättebra. Om vi säger, ofta så blir ju ansiktet mycket mycket ljusare över tid för att man tvättar det mycket mycket oftare än resten av kroppen. Men jag tror att jag kör Kabukin tror jag, i ansiktet. Och den här är så himla mjuk. Alltså den är vansinnigt mjuk. Jag är återfuktad, men jag har inte massa gojs på mitt ansikte. Och vi ska se nu helt enkelt hur den här är. Okej, inte så färgad. Doftar inte heller så mycket. Det står att de här ska vara scent free, men jag vet inte om det jag vet inte om alla saker är doftfria eller om det bara är några eller så, utan läs om det. Men nu jobbar jag in den här. Okej, den hade inte så mycket färg direkt. Ingenting faktiskt. Bara lite av en lyster liksom. Det är ju ändå trevligt. Och nu kommer jag som sagt bara göra ansiktet. Och inte någonting annat. Jo, öronen. Och när man har en kabuki så här så kommer det också lite sjunka in i den. Det står också på den här att om man vill ha en deeper tan av den här, så ska man blanda i droppar i den här. Och det gör jag kanske senare i veckan. Men jag tänker typ att jag hellre är lite för ljus i ansiktet än lite för mörk, om jag ska vara ärlig. Den här är väldigt skön, Kabukin. Jag vet också att den här typen av produkter är många som använder faktiskt överallt. Jag gör på alla ställen utom på mina lock, tänkte jag. Glöm inte bort lilla öronen. Jag lägger också lite grann här bakom ifall att jag har uppsatt hår någon dag. Kabukin får vid första applikation full poäng. Den är jätteskön på huden och den är stor också så att det går undan. Den här doftar ingenting vad jag känner, dock är jag pollenallergiker, kan jag säga lite täppt i näsan, men den doftar ingenting initialt. Och den gick på fint, jag har en fin lyster i huden. Och den kändes återfuktande. Hoppas att den ger lite färg nu, annars kommer jag som sagt imorgon och köra droppar i liksom dagkrämen för att kunna, ni vet, klappa in. Sen hade jag en liten diskussion om jag skulle ta dem utan Colorguard eller den med, och ni bestämde utan. Och jag tror att jag kör medium. Faktiskt. Jag är lite sugen på om jag ska göra på mitt ena lår en liten swatchfest för att se skillnaden på dem. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra det. Bara. Okej, innan jag körde igång nu då så bestämde jag mig för att jag tog den här lilla mitten som för övrigt känns jättehärlig. Jag tror den blir härligt i ansiktet också. Och sen körde jag från ljus till mörkt. Jag kan inte vrida ner kameran så jag klippar in här från min mobiltelefon. Så har jag gjort 3 stycken små stripes. Så jag kommer inte köra låret på den här. Jag kanske kör upp lite grann, men jag låter det sitta kvar den här tejpen. Så att jag inte ser, ja men så. Jag kommer inte ha så mycket, låren kommer inte synas så jättemycket än. Och jag tänker att imorgon när färgen har utvecklats så att ni kan få se färgskillnaden, så kan jag köra lite mousse över hela innan jag går och lägger mig imorgon liksom. Men nu låter jag dem sitta där, för benen kommer jag göra off cam sen. Det jag kan säga direkt är nu, för nu sprutade jag ju med de här off cam, det skulle jag gjort ändå.
De här luktar jättegott. Ingen typ av brun utan sol. De här är inte doftfria. Så att jag tar tillbaka det jag sa om att jag tror att de är doftfria. Utan den här luktar jättegott och sött på alla sätt och vis. Jag hoppas att det stannar kvar och att det inte blir en brun utan soldoft. Kaja lämnade ingen typ av brun utan soldoft på mig överhuvudtaget. Jag har använt den flera gånger sedan dess. Men jag testade bland annat Bondi Sands förra... Ja, det blir några veckor sedan när ni ser den här videon. Och då... den doftar jättemycket brun utan sol. Så det gillar jag. Men nu ska vi köra igång. Jag har på mig en tunnare BH idag. Det här är min bralette, eller vad man ska säga, ifrån Skims. Och den är också svart, så att jag är inte rädd att den ska fläcka. Men jag kan ju inte sitta här helt naken. Och sen tror jag att jag tar Dual Velvet mitt på min kropp. Och sedan så tar jag den här som bara har en sida sen. På när jag ska använda Gradual Tannen senare i testet. Så låt mig se, jag har alltså handsken på under då. Oh, I'm so excited! Jag hoppas att det blir en fin färg det här. Jag tar på lite här nu och sen kör vi. Det jobbiga med en sån här ingen color guard alltså. Det är ju att man inte ser vart man har varit. Men det jag kan säga direkt, och jag tror också att ni ser det. Det är att man är ganska glansig av den här. Så bara man jobbar relativt fort så kommer du att se vart du har varit. Och det är ju nice. Den luktar jättegott. Jag tog som sagt då medium nu. Alltså jag tror att dark tror jag. Då känner jag mig nog lite väl dark. Speciellt när jag inte har testat den innan. Den här sitter jättefint. Och jag tycker att dark blir bra. Eller medium blir bra. Då kanske jag använder dark senare i sommar eller så. Men jag är hella excited hur fint den kommer vara. Den luktar verkligen så himla gott. Mitten känns också superhärligt, alltså den här vanten som jag har på mig. Den är superhärlig och mjuk. Jag gillar också färgen, att den inte är just svart. Känns som att många är svarta. Jag kommer också dra upp den här på min hals. För jag slutade ju med tinted moisturizer ungefär vid käken. Det var inte så noga liksom. När jag spelar in den här så är klockan 9 ungefär på kvällen. Jag säga exakt, den är faktiskt 20:54 i inspelandes stund. Så jag tänker att jag sätter klockan på ganska tidigt imorgon bitti. Så att vi får en bild av ungefär en vanlig natt. Första intrycket i hela applikationsgrejen är bra. Den luktar väldigt gott, mitten känns väldigt fin. Det känns som att den torkar väldigt snabbt. Nu ska jag ställa mig upp och göra typ det jag kan på ryggen och benen. Och sen så kommer jag låta det torka in lite grann, så pratar vi lite mer idag innan vi lägger oss. För att jag ska också visa er när jag sprayar min hand sen. Det är alltid lika spännande att busa sig. Det känns jättebra hittills. Det ska jag se, jag ska ta av de här små plasthandskarna som jag har. Och sen ska mina händer få torka ordentligt. De är lite fuktiga du vet så här efter att jag haft handskarna på mig. Sen ska vi testa lilla face misten på ansikten, från ansiktet, för att jag hoppas att det blir bra. Någon annan gav också råd att man kunde använda till exempel de här i en handkräm och lite så. Så att jag får se, jag ska testa lite, jag ska låta händerna torka helt. Jag passade också på att ta på mig tröja som jag kan sova i, så att jag inte blir svettig liksom. Och jag kan också säga direkt att jag tog vit för att vi ska se om den färgar av sig. Jag har lite typ så här ljusbeige sängkläder, så det är inte alltid det syns liksom. Så att jag tänkte en vit tröja kommer avgöra om busen färgar av sig under natten, tänkte jag. Nu ska jag då köra den här misten. Och först så tror jag att jag tar en lock här bara och får igång sprayen lite. Och sen så kommer jag har tagit av mig min förlovningsring. Jag vet inte hur mycket jag ska ta. Jag tror att jag gör så. Och sen tar jag den här sidan som jag inte har använt på den här och klappar in det. Se till att det kommer vid knogarna och sidan och sådär. Misten är otroligt fin på den här. Jag har höga förhoppningar men jag vet inte riktigt säkert. Nu är jag egentligen redo för sängen och jag har som sagt filmat med min mobilkamera. Så att imorgon bitti gör jag samma sak när färgen har fått developat. Men... I'm a little bit scared, för att om ni såg min Bondi Sands test på Instagram så blev det inte bra sist. Eller jo, det blev bra till slut, men jag hade liksom, det blev inte bra först. Så jag hoppas att det här ska bli bättre. Så nu går jag helt enkelt och lägger mig och sover. Och sen så syns vi igen imorgon bitti, när det här då alltså har hunnit developat i
vad är det nu då, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ja, jag ställer klockan på 7 tror jag, den har suttit på i 10 timmar. Det kanske är för mycket, men ärligt talat så tror jag inte man orkar busa senare än så här. Om man liksom lever ett vanligt jobbliv liksom. Så, hoppas att det blir bra, vi syns imorgon bitti. God morgon hörni, det är dagen efter och jag ska säga det, från och med nu ska jag spela in alla mina videor i BH för det är så skönt och det är inte ett dugg varmt, vilket är det stora problemet när man sitter här och filmar. Jag har nu duschat på morgonen, jag har också smörjt in i mig, jag har synat min bränna och jag har varit ute med hunden, allt sånt där. Jag har också filmat lite här på min telefon som jag kommer att klippa in under tiden som vi pratar. För det första, jag har fått, ja, det här är rött för att jag satt mot skrivbordet nyss. Jag har fått den finaste, jämnaste brännan, som sagt återigen, bordet. Som jag tror, oj, titta där har jag missat lite. Finaste, jämna brännan där också, vad fan. Som jag har fått av en brun utan sol på otroligt länge. Den är jättefin. Jag kan säga det nu, det här är inte den jag har använt. Vad är den jag har använt då där? Jag har inte ens satt på korken på den än. Den här är helt fantastisk, overnight body mousse. Vi börjar prata om den. Den kommer som sagt i 3 stycken färger. Helt färglarna. Det jag ska säga är att jag tror inte att den är så himla dryg. Svårt att säga. För att ja, är det svårt att säga. Dock så ser det ut som 150 ml. Det känns ju som att det är standard. Men jag vet inte, den kändes inte så jättedryg. Men jag vet ju inte heller vad prispointen är, så det är svårt för mig att avgöra. Det där får ni göra lite egen research på prisvärdheten och så. Och sen får ni inte glömma bort att vi har så himla olika storlekar och hur mycket man använder och sånt. Det går liksom inte att säga, du vet, hur lång tid en sån här kommer räcka på en person. Men oavsett i alla fall, superfin jämn bränna. Älskade färgen på mig. Det är en ganska varm färg. Om ni tittar på min arm. Det är en ganska varm färg, men den är inte orange. Inte ens på mig som är otroligt blek. Och jag älskade doften initialt. Den har inte färgat av någonting. Jag skulle hämta den vita tröjan och visa till. Jag kan springa hämta den sen. Den har inte färgat av sig någonting vad jag kan märka i sängen. Eller på hunden som sover mellan mina knän. Eller på någonting överhuvudtaget. Och det är ju jättebra. Dock så var det någon som skrev också igår. Jag läste det när jag låg i sängen och hade gått och lagt mig igår då. Att sådana här brun utan solar som inte har en color guard då, de brukar färga av sig över tid. Alltså nu då, om jag tittar på mina lakan typ imorgon, så kommer jag se om den har fläckat av sig. Det tar lite tid att developa på tyg liksom. Så jag ska göra det, jag ska inte slänga den vita tröjan i tvätten än, utan jag ska låta den ligga vid sängen och så ska jag kolla det. Så förhoppningsvis, jag tänker framförallt att jag kommer att säga i den här videon om det färgar av sig. Och om det inte gör det så är det fine. Det här är ju instanten, den ska jag ju inte ha. Det här är overnighten. Jag tog ju också, jag gjorde ett litet test på mitt lår. Som jag har filmat här. Jag tycker att det är väldigt lite skillnad. Den största skillnaden på de här tan grejerna, det skulle jag säga är att light tan är ganska mycket ljusare än medium tan. Det är en ganska tydlig skillnad, så vill ni ha en väldigt väldigt mjuk, säg att ni är i min hudton och vill ha en väldigt väldigt mjuk brun utan sol, då tycker jag definitivt att ni ska köra på light. Däremot så tycker jag att det är en undertonsskillnad och det var väldigt svårt att fånga på video. Alltså jag har försökt ändå typ en kvart gå till olika ljus och sånt, men det är jättesvårt att filma på video. Och jag testade både med kameran och telefonen. Men jag skulle säga att dark är lite av en rödare underton. På mig vill jag säga, men jag tror att det är så. Men jättefina båda två. Jag tror att dark, om man har den all over, kommer att upplevas väldigt, väldigt mycket mörkare än medium. Men jag tycker att de har gjort det bra med light, medium, dark. Måste jag säga. Så att jag har bara positiva. Nu har jag smörjt in mig med krämen efter att jag duschat. Och jag duschade med en sån här unscented dusch för att jag ville se hur jag doftade. Så tycker jag att jag luktar lite brun utan sol. Med ingenting av de här supervärsta som jag pratade om tidigare. Jag tror i alla fall att jag gjorde det. Har jag testat Bondi Sands på nyligen som jag... Ja, jag tyckte att den var ok liksom. Och den luktar väldigt mycket brun utan sol. Kaja doftar inte heller. Den här luktar väldigt mycket som jag. Den här påminner mig väldigt mycket om Kaja. Punkt. Men ja, så att jag har ingenting. Jag älskar den redan. Om den här fidar fint, I'm very excited. Det har inte, alltså mina eksem blir alltid lite mörkare givetvis. För det är ju som torra
Det är ju sår liksom, eller man ska säga. Och där har det inte lagt sig speciellt mycket. Dock var jag väldigt, väldigt noga med att återfukta både dagen innan, dagen av, nu efteråt och så. Superfint. Händerna, de är ändå det bästa. Alltså jag missar, du ser att jag har lite mindre här än så. Men det ser ärligt talat bra ut, och här lite mer. Men jag tyckte att jag var så noga. Men knogjävlarna. Men det är inte så farligt, det är inte lika farligt som när jag testade Kaja, kan jag säga. Så jag gillade verkligen det tipset. Att ta handskar på sig först och sen köra typ en mist eller droppar eller något sånt. Jag tror att jag kommer att, jag har fortfarande satt på mig min ring, jag måste inte glömma det sen. Gud, jag har typ tagit av mig min ring 4 gånger sedan jag satte på den för typ 6 år sedan. Jättefin misten i alla fall. Det här blev verkligen en trial and error liksom. Men det blev mycket bättre än när jag haft mos på. Som ni ser är jag dock ganska ljus i mitt ansikte. Den här får också superfint betyg. I will come back to that, för vi ska testa den mer idag. Kanske. Jag ska se. Sen är det då Tinted Day Creamen. Jag har fått en brun utan sol i ansiktet. Men den är väldigt, väldigt mild. Så idag kommer jag antingen köra den här och droppar. Eller den här och misten. Under min... jag vet inte om jag ska filma idag, men vad jag nu än ska göra liksom. Jag borde ta ett litet hårspänne bara, för jag blir tokig på luggen. Jag vet inte riktigt vad planen ser ut för mig idag. Om det är redigeringsdag eller så, jag har inte tittat på schemat för det är så tidigt än. Sätter upp lilla luggen. Jag fick sådana här söta små hårklämmor av LO Cosmetics när jag var där på besök. So cute! Nej men så att den är jättefin, inte ett dugg streaker. Den var också väldigt, väldigt återfuktande. Jag tror att den här blir superbra. Om man använder den som dagkräm varje dag, så tror jag att man kommer bibehålla effekten av sin brun utan sol väldigt fint i ansiktet. Men ansiktet är ju det som har fått minst färg. Och det är ju inte så konstigt. Men jag måste säga att jag är jätteimponerad av den här brun utan sol. Jag tycker att den är jättefin verkligen. Och... jag hoppas att jag klippt in klippen ordentligt, annars kommer jag klippa in här igen. Jag har fått ordentligt med färg, framförallt på benen. Alltså nu är ju mitt ena ben lite cray cray då, för att jag har gjort de här stripesen. Jag ska ta brun utan sol ikväll och bara svepa över det. Sen gör jag ingenting mer med brun utan solen idag, förutom det vi alldeles strax ska göra med ansiktet. Men jag kommer låta det vara så här, och hittills så är jag jättenöjd. Jag hoppas att den här kommer att fida. Så fint, då har vi en dundervinnare. Men alltså jag tror inte att jag har haft en så här fin jämn bränna. Alltså när jag har gjort det själv, det vill säga. Jag har ju varit då någon gång och typ spraytannat mig och så. Då har det kanske blivit ännu finare. Men då är det någon annan professionell som gör det liksom. Här sitter jag hemma och latch och lajban. Jag har inte öppnat den här än, Velvet Body Mist. Och jag kommer att låta den här stå här tillsammans med... oh, ska vi testa Illuminating Creamen eller? Illuminating body lotion, ska vi? Det här är alltså då en shimmering body tanning lotion. Innan jag gör ansiktet, ska vi bara testa den här? Det värsta som kan hända är att om den är jätteskimrig eller ful, att jag får gå och tvätta av mig den innan jag gör dagen. Jag kommer använda den här kabuken, det gör ingenting att det är lite dagkräm på den. Den här är i alla fall helt genomskinlig. Den här heter alltså Illuminating body lotion. Okej, Illuminati vet jag inte om det var. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med det lilla hålet. Jag tror jag tar lite utav mitten här. Och så tog jag light tan. Nej, jag tog lite utav light tan på de här då. Jag ska också dubbelkolla så att jag inte har fått någon annanstans. Benen är inte lika viktiga, för det är fortfarande kallt nog ute. Att jag inte kommer gå... jo, jag kanske har barbenta ben, men då är det liksom typ vaden och det, inte hela låren. Så... that's fine. Dock så i inspelande stund, så det är onsdag idag och imorgon så släpps Linda Maries kollektion med Ellos. Den videon finns förhoppningsvis upp innan den här, annars kommer den nog alldeles strax. Jag vet inte, det beror på hur fort kläderna kommer från Ellos. Och då ska jag ju göra en wear, ja, try on haul liksom med de kläderna. Jag är så taggad. Och ja, vi får se. Men jag la lite där i alla fall, jag vet inte vad det var för någonting. Jo, med Illuminating. Vi ska väl se, alltså den är Illuminating. Den har som lite skimmer i sig.
superfin, men det är svårt att veta. Det står att det ska vara en gradual tan. Så jag antar, frågan om jag borde haft den här på båda armarna. Kommer jag att bli, vet ni vad, bara för att vi ska få, ni får ju ha allting i tankarna som jag gör. Jag kör lite av den här. Jag tror inte att de här är speciellt starka. För det här är ju liksom gjort för att man ska kunna slappa på lite grann och sen göra varje dag, förstår ni? Så att man får ha lite mer tan hela tiden. Och nu tänker jag, vi kör väl så att alla får samma förutsättningar då, tänker jag. Hela överkroppen får samma förutsättning. Så vi kan se hur det wears. Men det jag kan säga hittills är att brunutensolen är jättefin. Jag är skittaggad på hur den här kommer se ut om några dagar. Kul att vi gör så här långt wear test. Jag tror aldrig att jag gjort det innan på brunutensol. Alternativet jag har nu då till ansiktet är ju att ta någon av de två dropparna i ansiktskrämen eller testa face misten. Jag kommer säkert att hinna testa någonting mer till ansiktet. Men jag tror att jag fortsätter med den här Tinted Day Cream. Det gör ingenting att jag får på händerna nu, för att jag går och tvättar dem direkt efteråt. Sen är bara frågan vilken av dem jag ska använda. Återfuktande droppar med brun utan soleffekt. Blanda med fuktkräm. Lystergivande droppar med brun utan soleffekt för ansiktet, vet ni vad? Jag kör den återfuktande för jag är så pass torr. 1, 2, 3 droppar tror jag att jag tar. Man kan ta 1 till 5. Sen blandar jag ihop dem. Kom ihåg nu då att det här är brun utan sol. Så om du inte är, får på det här på ansiktet snabbt nog, får du ta lite mer dagkräm, så kommer du bli brun om händerna. Nu ska vi se. Jag kan säga att den här var fett oljig. Alltså krämen var superlätt och tunn, gelig liksom innan dropparna. Nu är den jätteoljig. Och det är väl kanske för att det här är de återfuktande dropparna då, tänker jag. Glöm inte örat. Så får vi se. Jag kommer att uppdatera er när jag har någonting att uppdatera er om under den här veckan. Så om allting går bra, allting ser fint ut etc. Då kommer jag inte köta hål i huvudet, för den här videon kommer ju att vara lång nog. Så, där avslutar jag för idag. Tack för att ni kikade en liten stund. Fortsätt vidare, glöm inte bort att följa mig på Instagram om ni vill se mer av de här produkterna. God morgon var ordet. Nu är det fredag när jag spelar in det här. Och anledningen till att jag inte har spelat in någonting innan är för att jag har inte behövt eller haft någonting att säga. Jag sitter utan tröja idag igen för att jag hoppas att ni ska få en liten bild, förhoppningsvis i ljuset, något sån här likadant. Men kom ihåg att det kanske inte blir exakt liksom. Alltså den här busen, speciellt på benen, är den finaste busen jag någonsin har haft på mig. Jag tror att ni ser på överkroppen också. Det har inte börjat krockelera, torka upp. Inte försvinna heller för den delen. Det är ju inte så länge, det har gått 3 dagar va? Det känns jättebra allting. Igår så var jag väldigt, väldigt ljus i ansiktet. Med andra ord, typ all mist och det, nu vad heter det, Tinted Day Creamen använde jag ju först ju. Hade försvunnit. Jag har inte återapplicerat den mer än, nu ska vi se. Första applikation och dagen efter, du vet, när jag sa att jag tyckte att det var lite färg av den. Med det sagt så tänkte jag att jag skulle fortsätta med den här nu. Men i natt så har jag kört i min natt. Kräm, så körde jag i 4 droppar utav Sunny Stories Self Tan Hydra Face Drop. Wow, ni ser ju, nu har jag smörjt in mig så lystret är inte nödvändigtvis från serumet och nattkrämen, men jag hade väldigt mycket lyster i huden innan jag smörjde mig. Först och främst så fick jag lite av en linje här uppe, så ni ser hur mycket färg jag faktiskt fick av de 4 dropparna. Men det är inte så farligt, det var jag som inte gick nära, och här ser ni att jag missat lite. Shit the same, alltså jag bryr mig inte om det. Ofta så har jag ju håret lite ner. Alltså nu är mitt hår lite flottigt för jag har inte tagit i något torrschampo. Men ofta har jag håret lite ner. Eller så har jag ju smink på mig och då syns det ändå inte. Men om ni har sett mina tidigare brun utan sol, jag tänker framförallt dem på min Instagram, och har ni inte det så ska jag förklara för er, så är jag väldigt väldigt torr runt munnen. Jag är också väldigt väldigt torr typ här och här och på hakan så här. Och egentligen i hela T-zonen, och det brukar bli väldigt fläckigt med brun utan sol. Ser ni någon fläckighet? Det gör inte jag. Jag tror att jag gillar konceptet att använda brun utan sol i en väldigt återfuktande kräm, i mitt fall nattkräm då. För att
Då blir det inte de här torrfläckarna per se. Och ni ser ju vilken otroligt fin underton det är på den här brutna solen. Men jag har inga klagomål. Någonting som jag vill passa på att fälla in i. Och jag fäller in ett litet klipp här på min telefon som det är svårt att göra. Den här swatchen som jag gjorde på benen, jag fixade aldrig till den. Jag orkade inte. Och sen tänkte jag att nu får det väl sitta. Swatcharna har blivit mycket, mycket tydligare från light, medium, dark när det hade gått ungefär 48 timmar. Och den här bilden, jag skriver i bild, jag kommer inte ihåg om jag tog ett bra foto eller om jag tar ett nu efter att jag spelat in det här, men jag skriver hur långt liksom tidsstampen. Men det betyder ju också, som jag förstått också att många brudar som gör, att de jobbar över tid. Alltså även om de där 8 timmar, säger vi 10 timmarna när du har gått och lagt dig, går, om man ska säga, och du sköljer av den, vilket jag gjorde, och sen fortsätter ditt liv, så fortsätter den att developa på huden. Och jag har, alltså jag tror inte ni förstår, jag har en så himla fin bränna. Det här är för övrigt inte, jag har suttit och kliat mig nu, så nu, det är därför det ser lite där. Men jag har en så fin jämn bränna. Jag kan inte säga, och jag hade velat testa den här gradual tanen och det lite mer, men än så länge så vill jag inte ha mer färg, utan jag ska vänta några dagar till. På söndagen så brukar jag exfoliera mig, och jag vet inte hur ni brukar göra när ni har brun utan sol på. Jag vet att det är många personer då som ungefär lägger brun utan sol en gång i veckan och då passar på att exfoliera sig, men jag som är så himla torr, jag behöver typ exfoliera mig oftare än så, för att annars så slutar min hudkräm att sjunka in i min hud, för att det blir som ett stort lager av torrgrejer. Sen börjar jag också, som jag håller på med nu, det börjar klia lite. Det ska jag också säga med de här, doft luktar jättegott. Jag tycker, jag har ingen brun utan, jag älskar att jag luktar på mig nu, typ så här 3 duschar senare, men det är ingen brun utan soldoft, inte i mina sängkläder, och jag tvättade dem igår kväll, och då tittade jag noga på dem om de har fått några fläckar. Inga fläckar, ingenting sånt. Jag upplevde att på den vita tröjan som jag hade, den hade lite fläckar. Eller vad man ska säga, inte fläckar, men den är inte riktigt vit liksom. Men den har också varit med om lite saker, så jag vet inte, jag gjorde inget vetenskapligt test. Men mina sängkläder och så, ingenting. Så den ger i alla fall inte några mycket fläckar. Och inte då över tid heller liksom. Men jag är lite mer klig än vanlig, men jag kan inte säga helt säkert på om det är brun utan solen, för att jag är ett eksembarn, som vi har pratat om tidigare, otroligt mycket. Jag har atopiska eksem, jag är väldigt väldigt torr, och jag är generellt väldigt klig. Och det kan också vara väldigt mycket olika saker. Jag är allergisk mot min egen hund. Jag är pollenallergiker, det hör ni på mitt snörvlande. Och jag testar mycket saker, nu har jag inte testat så mycket nytt till typ kropp och krämer och sånt. Men reaktioner kan komma efteråt, så jag kan inte säga helt säkert om det är brun utan solen. Jag tror inte det, men jag tänker inte ta gift på det. Jag har inte fått några utslag, jag tittade igenom hela min kropp igår. Jag har inte fått några utslag eller strukturer som jag inte har. Hade liksom innan, utan det är bara på mina områden där jag har pågående eksem innan. Och nu när jag pratar om att det kliar, så kliar det ju också. Jag ska säga det också, att det här är ju mitt stora misstag. Jag har en stor fläck här som jag försöker att skrubba bort lite extra när jag är där inne. Och nu börjar det att försvinna lite mer, men där är liksom det stora. Och det, I'll take that. Alltså det här är det enda stället där brun utan solen är riktigt ful under hela testet. Så jag vill avså mitt lår då. Så det är det uppdateringen som jag har att säga. Nu kommer jag nog inte uppdatera kanske över helgen, kanske på söndag. Om det har hänt någonting. Och om jag skrubbar mig på söndag. Och då kanske inte jag gör en hård skrubb, utan jag kanske bara kör en, ja, ni vet, en liten skrubb. Då kommer jag att prata om det på söndag. Hej allesammans. Nu är det måndag eftermiddag när jag spelar in det här. Ni hör också att det är kanske lite snövlig och snorig, mer än jag varit tidigare i videon. Och jag tror antingen så har jag blivit lite förkyld över helgen, eller så är pollenallergin värre än någonsin. Vilket det kan vara, vilket som ärligt talat. Och jag hade tänkt att wrapa upp den här videon lite senare i veckan. Men i inspelad stund, det är samma dag som ni får den här. Jag har redigerat klart videon, jag har tittat igenom materialet, jag har tittat på mig själv, alla såna här grejer. Så nu har jag en färdig recension åt er, eller så mycket som en första vecka nästan kan ge. Och jag har ju absolut inte kunnat testa allting, men de här produkterna landade idag på Kicks hemsida. Så jag tänkte att jag skulle helt enkelt
visa er allting. Jag såg att det saknades några grejer. Och de sakerna har jag inte heller några priser på. Som till exempel dropparna till ansiktet och så. Men annars har jag klippt in priset trots att jag i början pratade om att det inte fanns några ju. Men det har ni ju sett. Nu ska vi prata om det här. Det är alltså dag 5. Imorgon kväll, om inte jag räknar fel, så hade det gått en vecka sedan jag applicerade. Och som ni ser så har jag lite brun utan sol kvar. Framförallt skulle jag säga på de vanliga ställena där jag brukar ha mycket. På hela överarmarna. Mina ben är fortfarande superfina. Fötterna ser dåliga ut. Händerna har jag inte fyllt på någonting mer. Som jag så. Och där finns det lite kvar typ på händerna precis här. Men allt på fingrarna och sånt är i stort sett borta. Ansiktet har jag ju fyllt på lite grann som ni har sett under testen. Och så. Generellt alltså jag är jätteimponerad av det här märket överlag. Sally Stories är... Jag vet inte varför jag blir chockad, för att jag tycker som jag sa väldigt, väldigt tidigt i den här videon att den här koncernen då som gör Kicks egna märken, Flair, Beauty Act, Monsoon, Skin Treat, de är så jävla duktiga. Alltså det är så hög kvalitet till ett så bra pris de bara kan. Och jag tycker ändå, jag kanske inte vet allting, men jag tror att jag har mer information än vad de flesta har liksom, i och med att man får mycket information när man känner dessa PR-människor och sådär lite bättre. Men jag är i alla fall super, super imponerad av de här grejerna. Och jag tror att det här kommer bli en jättestor succé. De sakerna som jag känner att jag verkligen har en recension på är ju, med snälla röra, är ju brun utan solmosset. Helt fantastisk. Nästa gång jag skrubbar av med det här, och det blir nog imorgon för att jag känner mig som du hör rätt snurrig idag, så ska ni få den här videon idag. Så ska jag också testa då, oj nu tog jag ut fel förut, men instant body mousse ska jag testa nästa gång. Alltså den med Color Guard. Så håll utkik, jag kommer göra någon typ av reel, TikTok, någonting sånt. Kika på mina sociala kanaler. Sen så har jag testat den här. Jag har varit borta över helgen. Senaste klippet som jag såg var ju i fredags eftermiddag. Och efter fredags eftermiddag så åkte jag bort. För jag har varit borta hela helgen. Till sent igår kväll. Och då tog jag med mig de här Body Gradual Tans. Så jag har smetat den på folk och testat. Och vi har gjort massa. Jävligt trevliga. Jag vet inte varför den här heter Illuminating Body Lotion. Jag förstår inte skillnaden på de här. Resultatet blir väldigt, väldigt likvärdigt. Den ena är inte mer återfuktande än den andra. Färgerna är likvärdiga och så. Och den här är inte Illuminating. Jag hade tänkt att om det här hade varit en gradual tan med det typ skimmer i, som hade varit både typ som en så här, åh, vi ska gå ut, jag vill se skimrig ut. Och sen ge lite färg över tid, så hade det varit nice. Men jag förstår eller talat inte riktigt. Och det kan vara jag som missar någonting. Men så att jag säger att det spelar ingen roll vilken skulle jag säga av de här som du tar. Men det är ganska stor skillnad på medium dark tan och light medium tan. Av det vi kunde testa i helgen då. De hade också bara två ben, två armar, några stycken liksom, som jag kladdat på. Men de här luktar... inte brun utan sol på mig överhuvudtaget. Brun utan sol mossen doftar jättesött, jättegott och upplevs inte heller som någon brun utan sol doft. Jag upplevde inte heller någonting efter dusch eller någonting sånt. Jag upplevde den inte heller som kladdig eller klibbig eller att det kladdar av i min säng. Så ja, nej, alltså kroppsprodukterna är skitbra. Misten har en jättefin jämn mist som funkade bra. Jag bara använder på händerna. Jag ska testa den mer. Det kommer någon typ av mer content på den här. Jag tänker kanske att jag kan wrapa upp om kanske en månad eller två på min Instagram och göra typ en recension av dem. Så följ mig på Instagram så att ni inte missar det. Men jag gillar den, men jag kan inte säga mer än det. Och dropparna, supertrevliga, man fick väldigt mycket färg och jag använde Hydra, jag har inte testat Glow. Däremot så smetade jag på Glow på en av damerna i helgen och de vaknade upp ett jättefint glow, men hon är mycket, mycket mer oljig än vad jag är. Och det funkar bra på henne, jag är jätteimponerad av att Hydra dropsen, ingenting i mina torrfläckar, ingenting på mina eksem, det såg inte ut så någonstans. Ni såg ju tidigare att jag hade som en lite, ja jag har lite av det kvar fortfarande som jag liksom inte har skrubbat bort. För jag har med flit inte skrubbat kroppen, jag har duschat och tvättat ansiktet och allting som vanligt. Men jag har inte exfolierat något hårt i ansiktet och jag har inte heller exfolierat min kropp. Något under den här veckan. Verktygen, det som jag pratade om innan som jag verkligen tycker om är ju den här exfoliating mitten. Men de här mitsen allihopa, jag är jätteimponerad. Kabukiborsten är bara en kabukiborste. Har ni liksom en
sån här hemma, så kommer det göra samma sak. Men det är ju väldigt härligt att ha den som man har brun utan sol, så att man slipper att tänka att man har brun utan sol på den man ska ha till foundation och så. Men generellt, alltså jag har typ ingenting negativt att säga om det här märket. Jag tycker förpackningarna är fina, jag tycker priserna är rimliga, färgen har varit jättefin på mig, och jag har egentligen inga större frågetecken överhuvudtaget. Det enda som har oroat mig, som jag nämnde lite i förra klippet, eller om det var ett klipp till innan, det är att jag tycker att jag har varit lite mer kriig än vanlig. Men det är verkligen 100%, behöver inte vara brun utan solen. Håll bara lite kik på det när ni testar, ifall ni brukar ha en tendens att vara känslig på kroppen eller har mycket eksem och så. Men jag tycker att jag har varit lite krigigare än vanligt. Men det kan vara tusen andra saker. Solen har börjat komma fram mer nu, jag har varit lite stressad, jag har varit iväg, jag har druckit alkohol, alltså det är massor av saker som har hänt sista veckan och två, där jag inte, som inte brukar hända i min varje dag. Så, men jag vill verkligen säga det, jag har inte fått några typ utbrott på eksem och sånt. Nu börjar det klia bara för att jag pratar om att det kliar, men jag har inte fått några nya utbrott utav brun utan sol och sånt, eller vad heter det, eksem utav brun utan solen, utan jag tycker snarare kanske att det har blivit lite kligare, men jag kan inte vara helt säker. Och det är det jag har att säga om Sunny Stories. De här produkterna finns ju som sagt nu då att köpa på Kicks. När jag spelar in den här, vilket är några timmar sedan ni får den här liksom, så fanns inte ansiktsprodukterna att köpa brun utan sol. Men mossen och lotionen och alla verktyg och allt finns. Skriv jättegärna en kommentar om ni har några frågor. Jag ska hålla lite extra utkik, eller skriv till mig på Instagram, så ska jag försöka svara på några frågor där. Om ni testar det här, se till vad ni tyckte, för jag kommer få jättemycket frågor om det här. Jag vill gärna ha era åsikter om vad ni tyckte om Sunny Stories framöver. Och grattis Sunny Stories och Kicks, så kommer ju också finnas på Lens när jag förstått det som, till en fantastisk rolig lansering. Och jag vet att det är jättemånga som har saknat era brun utan sol från Kicks Beauty-dagen och sådär. Så, I'm very excited. Tack för att ni tittade på den här extremt långa videon, och sen syns vi igen i min nästa video.